filmar. Fan, vad dum jag är. Ni här? Åh, i denna video. Men, ja. Men då kommer vi till introt då. What's up, Queens and Kings, och välkomna till en ny video. Nu har jag min One Piece som jag tänkte visa upp. Och de här videorna är inte sponsrade om ni undrar. Men jag gör det ändå. En snygg rosa vit One Piece med nummer 18. Vem gillar liksom inte det? Ja, ni vet nog hur en One Piece ser ut, men till nästa. Här har vi ett par jeans och hängslen och en skjorta. Jag tycker den är fin. Alltså, jag brukar aldrig bära det på fester för tjej. Då brukar jag ha klänning, men det här har jag på fritiden när ingen kollar, så bara för skojs skull. Men så här kan det se ut. Man är lantis, eller jag vet inte vad man kallar det. Men om man har hängslen på. Jag tycker det ser snyggt ut. Och sen har jag ett annat tema. Cowboy lite, alltså inte för jag har en cowboyhatt, men något annat. Alla tycker olika, men det är lite snyggt ändå att ha så här. Cowboy-stil. Vänta, jag ska hämta revolven. Jiha! Det här är inte min bästa. Men jag ska ha den under till mina hoodies. Eller min hoodie. Och så. Så får ni se. Här är min första hoodie. Eller var det min enda? Om det var min enda. Med en Rio eller Leo. Ja, någon av dem. Och sen så står det något. Jag kan inte läsa det. Alltså baklänges. och sen lite rosa. Den är fin. Och så har den ju en huv. Till nästa plagg. Här är min lilla flis som vissa kommer känna igen. För jag vet att några av mina klasskamrater kollar. Just nu. Eftersom att jag klickar på det såklart. Det finns en huv på den också. Något speciellt märke där. Ja, den är fin. Alltså den lila. Och den här grå. Jag vet inte vad jag ska räkna det för. Det är inte en fleece. Och det är inte en jacka. Och inte en kofta. Men jag kan väl säga att det är som en jacka. Slipper jag skriva fleece. Jag vet inte hur det stavas direkt. Alltså. Hur man ska stava det i titeln. Så det blir bra. Fleece heter ju fleece på engelska, tror jag. Men denna ska ha en huv. Huv, oj. Nej, det är inget på baksidan. Det var inte på den lilla heller, men så här kan det se ut. Och så huvud. Ja, den är också fin. Och nu kommer det till det bästa. Jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker det här är snygg. Min skinnjacka. Alltså, här, det är snyggt. Det ser som skärp ändå. Inte ända här då. Sen, här bak, så är det fina ränder så. Och sen, när man knäpper, då är det jättefint. Tycker jag. Eller snyggt kan man säga. Ja. Sen är det fake. Eller nej, det är plutt. Det är lite små fickor, men de är typ, det känns som att de är fake. Och nu ska vi kombinera en jacka. Eftersom att många skinnjackor inte brukar ha huvud. Eller en lua, som vissa säger. Eller som många säger. Så kan man kombinera en sån här fleece eller jacka.
skinnjacka. Det finns ju några skinnjackor som har säkert luva, men jag har inte sett någon sån. Men så här ser det med den lila ut. Men med den gråa så är den mycket snyggare. Kolla in nu. Den här börjar bli för liten märker jag, men vi kan skippa där. För kolla när jag knäpper helt. Alltså det ser ut som värsta konstiga mumien. Men vi kan räkna bort det. Jag vet inte hur det ska se ut, men vi har det väl så. Men alltså, det är bättre än det. Jag vet inte, den har nog krympt i tvätten. Jag har ju tvättat den. Men den ska ju se ut som den där lila, men ja, med grått. Alltså, jag tror den har krympt. Den känns lite. Men det var allt för denna videon. Så glöm inte att ge en tumme upp. Lämna en kommentar om vad ni tyckte var snyggast. Kombinationen eller bara enskilt. Syns vi i nästa video. Hejdå. Ge en sån här bra tumme upp alltså. Jag lovar, det kommer du inte vilja missa. Eller varför ska du missa? Ge en sån här stor tumme upp.